Leif GW Persson ska hjälpa oss att reda ut begreppen och beskyllningarna. Ja, det känns väldigt jobbigt att göra. Men jag vill ju att allt ska komma fram och jag vill ha rättvisa i det hela. Ja, det känns ju som de har alltid skyddat männen och oss har de sopat under mattan. Vi har aldrig blivit betrodda. Det finns ingen tvekan om att de här flickorna har varit med om det de har berättat om. Varför inte? De har berättat om det här på så mycket detaljerat sätt då och de har gjort det senare och idag. Och deras uppgifter stöds ju av andra personer som har hörts och som inte kände de här flickorna. Som jag ringde ju och bad för sitt liv mer eller mindre att inte bli kallade som vittnen. Men det är väl klart att det måste ha påverkat det på något sätt när du får ett sådant samtal? Visst, det är klart att det påverkar. Jag sa att det var lugnt. Jag tror att det finns tillräckligt mycket bevisning. Jag har ingen anledning att parallera en massa kunder i rättssalen. Ja, jag kommer att fråga åklagaren varför man la ner utredningen för otukt mot barn helt enkelt. Om det fanns någonting som var fel i det beslutet eller inte. Så här har det alltså sett ut. Eva Bengtsson och hennes kusin har berättat att de som 14-åringar ingick i bordellmammans stall och utsattes för övergrepp av högt uppsatta herrar i samhället. Vad är sanning i detta och vad är lögn? Och vem har intresse av att frågorna ställs igen? Det var 30 år sedan det hände och vi var många som var med och rapporterade om bordellmamman Doris Hopp och hennes eskortverksamhet. Men vad var det vi inte fick veta? Vad var det som tystades ner? Välkommen Leif GW Persson. Roligt att ha dig här. Vi träffade ju faktiskt för 30 år sedan. När 31 till och med för att vara noggrann. Mm. När det här rullades upp. Mm. Och bara för positionerna. Jag jobbade på Sveriges Television med en serie som heter Rikets Affär och intervjuade bordellmamman. Vad gjorde du exakt då hos polisen? Jag jobbade på Rikspolisstyrelsen och var rådgivare åt rikspolischefen Carl Persson. Ja. Och vad var det du fick veta då? Ja, i stort sett allt som var känt inom polisen. Det var dels polisen i Stockholm men framförallt säkerhetspolisen som spanade på henne och avlyssnade hennes telefon och kartlade hennes kunder, hennes omgivning, hennes adress och sådana där saker. Det var en mycket omfattande polisaktion. Hade du kläm på vilka kunder hon hade? Ja, det var, hade jag nog hygglig kläm på och många med mig faktiskt. Och det var verkligen inte rikets spetsar utan den genomsnittliga kunden var en direktör, ofta i begagnade bilbranschen. Men du träffade henne också, eller hur? Ja, jag lärde ju känna henne. Hon åkte in i finkan 76 då när hon hade dömts. Men och hur sen, skulle du beskriva henne? Ja, själv beskrev hon sig som en glad hora. Gjorde hon det? Ja, jag tror ibland var hon säkert ledsen, men hon verkar ta det där med viss jämnmod. Mm. Och alltid pigg och glad utåt åtminstone. Men när du nu den här veckan följer nyhetssändningarna och ser vad som händer och nya utpekanden och man talar om mörkläggning. Det här fick vi inte veta för 31 år sedan. Vad tänker du då? Ja, jag blir lite bestört när man pekar ut till exempel Olof Palme och Torbjörn Feldin som kunder hos bordellmamman Doris Hopp. Det framkom ingenting under den här ganska långa, mycket omfattande polisutredningen. Spaningen som ens med ett kommatecken indikerade att det skulle vara på det viset. Men vad tror du då är motivet till att det här kommer fram nu? Ja, kommer fram. Det räcker med att någon av de här flickorna tydligen säger det. Och så är det plötsligt en vedertagen sanning. Det är det inte för mig dock. Jag tror att antingen har de misstagit sig, vilket väl är det sannolika. Eller också så... Jag tror inte man ljuger om sånt där 30 år. Förmodligen är det så att de har fått för sig att de har haft dem som kunder. Psykologiskt kan det väl vara så enkelt så att man vill på något sätt förklara hur man hamnade i den där situationen. Ju finare kund desto bättre. Men du kände man till att de här flickorna utnyttjade som ju var mindreåriga? Det kände man till först senare. Det var inte så omfattande att man får ett intryck av. Alltså kontakten mellan Doris Hopp och de här två flickorna. Den etablerades av en av Doris gamla kunder, en radiojournalist som han döms så småningom för det här utnyttjandet. Det sker något senare. Ryktena om Olof Palme, de är mycket sent datum.
Rykten om Torbjörn Fälldin däremot, de uppstod i och med att rikspolischefen, rikspolisstyrelsens ledning, lämnade ett PM om det här till regeringen. Den som rent fysiskt tog emot det var Thage G. Peterson, som då var statssekreterare hos Olof Palme. På den här listan, PM:et, så fanns ett antal namn på politiker. Ett av dem var Torbjörn Fälldin. Han hade hamnat där på ytterst dubiösa grunder, vill jag påstå. Inte omnämnd, utan kanske eventuellt utpekad av någon, oklart vem. Och jag hade redan då ett intryck av att han på något sätt var med. Han var ju oppositionsledare, centerpartist. Han var på något sätt med därför att politiskt balanserade tunga socialdemokratiska namnet på listan som var dåande justitieministern Lennart Geijer. Men det låter på dig som att du absolut inte fäster någon tilltro till de här nya avslöjandena. Men det är inga avslöjanden. De här ryktena har varit i svang länge. Och den här listan på utpekade politiker, den växer hela tiden. Men det, vad jag vill understryka, det framkommer ingenting i denna faktiskt kolossalt omfattande polisutredning. Och det, man har ju hört mängder med personer, man har spanat på dem, man har lyssnat på deras telefoner i månader, va? Som ens antyder att de här skulle ha funnits med. Det är ju vad jag får gå på. Men du, det har ändå gått, som vi har påpekat många gånger nu, så lång tid. Vad tror du skälet till att de här kvinnorna träder fram nu? Ja, jag vet inte. Det har ju kommit en bok om saken för något år sedan som Diane Rasch skrev. Och där, redan där nämns ju de här namnen. Mm. Träda fram är väl en sak, men jag vet inte, det man säger ska ju vara sant också. Vad menar du att du har för effekter det här nu som rullas upp? Jag har ingen emot, fråga mig, jag var ju med och avslöjade den här PM i den så kallade Geijer-affären i DN. Det var jag som bekräftade existensen av den, så att hade jag haft minsta misstanke om att det var fler än Geijer insyltade i det här, så hade jag naturligtvis sagt det. Men det fanns inte sånt. Du tror inte på det här? Nej, jag tror inte på det. Det finns ingenting av substans som ens antyder att det skulle vara så. Men vad får det för effekter, tror du, det som har sagts nu under den här veckan? Ja, de som pekas ut kan säkert hålla sig för skratt, va? Om de pekas ut oskyldiga. Mm. Nu senast såg jag att det var mottagen av det här PM:et, Thage Peterson, som var statssekreterare. Även han pekas ut. Ja. Jag menar, Carl Persson, han var ingen dödspilot, va? Han sånt höll han inte på med. Antar att det hade funnits minsta indikation att statssekreteraren Thage Peterson och hans chef, statsministern Olof Palme, var insyltade i det här. Då hade man nog tänkt sig för en och två gånger innan man gav listorna till just dem. Men du, det låter som du nästan kan garantera att det inte kommer fram någonting. Om vi kommer tillbaka till dig om några veckor med nya fakta, ja, ja, skulle du bli förvånad då? Ja, om ni kommer med någon substantiell bevisning. Men kom inte farande med ännu en flicka då som intygar att det var på det viset. Va? För att det finns ingenting i den polisiära delen av det här som styrker deras trovärdighet. Men kan du ge mig en telefonavlyssning där de finns med, eller kan du ge mig bildbevisen och så annat, då kommer jag naturligtvis... Jag har haft fel förr, va? Har du det? Ja, det kan du ge på att jag har haft många gånger, men här tror jag faktiskt att jag men har Men du tror att de här flickorna på något sätt kanske har sett... de har sett de här på TV eller någonting sånt där? Ja, det är ju vad de själva säger. Att några år senare så ser de här männen på TV, Palme, Fälldin, och då övertygas de om att de har haft dem som kunder. Jag tycker det är lite tunt faktiskt. Mm. Ja, vi har väl kanske anledning att återkomma till dig, Leif G.W. Persson. Ja, jag har ingen dåligt samvete i det här. Va, för att nej, jag tog mycket det. Stryk på den tiden just för att avslöja kunder. Mm. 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 Ja, vi får se vad som kommer ut av det. Vi ska fortsätta att tala om den här så kallade bordellhärvan lite senare i vår andra timme. Då ska ni nämligen få möta den så kallade bordellmammans syster och höra vad hon har för uppfattning om den tid då det begav sig och vad hon har sett och hört. Fortfarande återstår många frågor att besvara. Vem visste vad och vilka kunder hade hon egentligen, den så kallade bordellmamman Doris Hopp, med sitt exceptionella kontaktnät? En som vet mer än de flesta är Doris egen syster, Marianne. Hej Marianne, välkommen hit. Hej. Du, nu än en gång så har de här frågorna varit i nyheterna. Och du som syster till Doris, vad tänker du när det här rullas upp igen och igen och igen?
Ja, jag tänker att det, ja, jag blir irriterad när, framförallt när de här högt uppsatta personerna sitter och nekar till allting som har hänt. För jag vet att det har hänt. Och min syster har sett dem åtskilliga gånger. Nu talar du inte om Doris utan nu talar du om en tredje syster. Förlåt, ja, min syster Margareta. Mm. Hon har sett dem åtskilliga gånger hos min Doris på Ruvdamsvägen. Flera gånger. Och de har varit där med de här männen som Margareta kallar för männen med kamelhålsörstrad. Och hon känner igen flera stycken. Kände igen dem och har sett bilder på dem och har sett dem i verkliga livet hos Doris. Och varje gång min syster hade sett dem så gick Margareta då hem och talade om för våran pappa att den och den personen har jag sett. Och då sa alltid vår pappa, vad gör dessa gubbar hos Doris? Han kunde inte förstå vad de gjorde där. Och ingen av oss kunde begripa. Vi misstänkte aldrig någonting, att Doris höll på med någonting. Och min syster såg flera kända politiker. Det var Palme och det var Sträng och det var Thage G. Pettersson. Ja, och men du, nu talar du om vad din syster har sett. Ja. Inte vad du själv har sett. Nej, jag har inte sett. Utan vad din syster har berättat för dig. Ja. Mm. Mm. Och du tror på det förstås? Absolut, absolut att jag tror på det. Finns ingen osanning. Och skälet till att du vill berätta nu, det är att du blir upprörd när du... Ja, det blir jag. Mm. Mm. Men hur, alltså om du ska beskriva, du är 12 år yngre än Doris. Ja. Och vad hade ni för kontakter? Alltså du var ju en liten flicka när hon höll på med sin verksamhet. Ja. Men vi umgicks som systrar. Hon kom och hälsade på och var i familjen med pappa och med vår mamma, min Margareta som min mamma då. Och umgicks med oss vid middagar. Vi ser en bild här på din syster Doris. Ja, då. Här är hon mycket ung och vacker. Här är hon mycket ung och vacker, ja. Hur gammal kan hon vara? Cirka 24-25. Skulle jag tippa där. Och där är Doris och hennes dåvarande man Kurt Hopp. Och deras lille son när han döps hemma i deras villa. Just det. Och Doris på landet med också. Och det var, Men du var inne på, alltså ni umgicks som systrar som du säger. Ja, vi umgicks som systrar över middagar och vi var på bio. Ja, vad som man gör, systrar, tillsammans. Hemma och hälsade på varandra och hon var ofta hos oss då vi bodde ute i Bromma. Men du... anade du någon gång vad hon höll på med? Aldrig. Det gjorde du inte? Nej, aldrig. Doris var väldigt, väldigt duktig på att... hon var två personer i en kan man säga då. Att med familjen och med oss så var hon som vilken syra som helst. Men hon var generös mot det här och berättade. Mycket. Hon gav dig en kavaljer en gång också som du blev väldigt glad för att berätta. Ja, hon gav mig en kavaljer en gång och det var en skådespelare som hette Gunnar Hellström, som hon var mig. Och vi var ute åt en middag tillsammans och sen gick jag hem. Du fick jag låna hennes päls, berättade du? Fick låna hennes päls, för jag hade ingen egen päls, jag var 16 år då. Mm. Och hon sa, det du som beundrar Gunnar Hellström, för det gjorde jag mycket på den tiden, stor idol. Jag känner honom så att du kan få träffa honom om du vill gå ut och äta en middag, gärna, sa jag. Som ung tjej och med idolen, det var ju väldigt roligt. Och det var trevligt. Det är mycket trevligt. Vi åt en middag på Stallmästargården och sen så åkte jag hem till Doris igen. Och efter det så växlade jag en ord med henne bara och tacka för att det där trevliga mötet och sen åkte jag hem. Men du, när du nu har uppdagats, vilket dubbelliv. Ja. Hon levde egentligen. Ja, det gjorde hon. Hon gjorde det? Ja, det gjorde hon. Mycket. Jag var med henne flera gånger, visserligen på Solvalla var vi tillsammans. Hon tyckte om att spela på hästar och jag var också intresserad av att spela på hästar, det lilla jag kunde då. Följde med henne till Solvalla och åt middagar och satt och spelade på hästar. Och, ja, det var... Hon kände folk på Solvalla? Ja, hon kände folk, men jag tänkte ju så här att det här är ju kuskar och travkuskar och det är ju män. De spelar tillsammans, de satt och tippade ner och gick ner till luckorna och satsade på hästar och det. Jag tänkte, ja, det är sånt. Det är sånt de håller på med. Nej, jag fattar inte. Nej, bara att jag tänkte att de spelar på hästar. Ja. Jo, det förstod jag. Men alltså att det var någonting annat. Aldrig. Hon visade aldrig någonting inför familjen som man kunde missa. Inte ens vår pappa hade några tankar. Aldrig.
Men du, kan du tänka nu att varför berättar hon inte för mig? Nej, nu är det att vår bekantskap, vi slutade umgås 1965-66. Det är så många år sedan, man kommer inte ihåg exakt år, men 65-66. Då blev vi osams. Doris och min yngre syster och vår mamma blev osams. Med anledning av att vår far gick bort då. Och det var ett arv som blev bråk om. Så vi blev osams helt enkelt. Mm. Så vi sågs inte på många, många, många år efter det. Men om vi ska gå tillbaka till den senaste veckans händelse då. Ja. Vad är det som gör dig upprörd? Det är alldeles uppenbart att man inte tror på de här uppgifterna. Leif G.W. Persson har yttrat sig och det är flera med honom. Ja, nej, men alltså det är sant. Min syster har sett dessa personer, min syster Margareta, har sett dessa personer hos Doris. Och vi vill då, Margareta och jag, stötta dessa flickor som då var minderåriga. Just att dessa gubbar, kameler och sulstrar, utnyttjade småflickor. Och eftersom min syster, som jag säger igen, hon har sett dem åtskilliga gånger. Hon kände igen personerna, hon var i alla fall så pass gammal som hon kände igen dem. Kom hem till pappa och pratade om den och den. Min pappa hade olika namn på politikerna. Tage Erlander, det var Grötlund och lite sådär. Och Gunnar Sträng, det var Dyngsprättan. Och, ja, för pappa tyckte så illa om personerna. Så min syster, därför kommer min syster ihåg allting, att det är sant. Men det är din systers berättelse. Ja. Varför berättar hon inte? Därför att hon mår inte riktigt bra. Så hon kan inte ställa upp. Så jag har ju läst upp det blir det här. När vi hade den här presskonferensen fick jag läsa upp ett meddelande från henne, ett intyg på allting, att det är sant. Och, ja. Men vi vill hjälpa flickorna och vi vill även, för Doris åkte dit, hon fick sitt straff och gubbarna slipper undan. Högt uppsatta människor i samhället ska slippa undan och slippa undan. De sitter och ljuger bara. Det säger du, Marianne. Ja, det säger jag. Mm. Det gör de. Och då får vi väl säga att ord står mot ord alltjämt. Och vi får tacka dig så väldigt mycket för att du kom hit. Tack så mycket. Tack, Marianne. Tack.